We're maintaining heading right now, but we are trying to make a restart of the engines and make a slow turn to the left. Oh, man, kan inte hålla höjden. Ska han in till 19 kanske? Jag vet inte. Vi kan ta till vad som helst. Han håller på att starta om motorn här på 700. Han är ju 700 fot och land. Ja, men det vet han. Har du dragit närmen? Nej, visst men. Men vi måste... Stockholm, Scandinavian 751. Vi havererar i marken här. Han havererar.